Hej, jag heter Kerstin Granberg Lundgren och jag är ordförande i Södra Västerbotten. Det är det bästa jag har gjort, för jag tycker att bostadspolitik är så otroligt viktigt. Det hör ihop med socialpolitik, det hör ihop med viktiga ämnen. Alltså det berör människan, vart vi bor och hur våra liv kommer att se ut. Det är jätteviktigt. Ja, jag tror inte det är annorlunda än på många andra ställen. Idag är ju problemet att det saknas bostäder. Det är dyrt för att det trissar upp. Vill man välja något annat än hyresrätter, ja, då är det ju dyrt om någon vill köpa någonting. Men i hyresrätter, ja, då är det ju bostadsköerna långa och alltså det är inte lätt att få tag på bostäder helt sonika. Det är jättebesvärligt. Bostadspolitik kan börja med något så enkelt som att vi vill ha blommor ute på gården, för det skulle kunna öka trivseln där vi bor. Ja, så kan det ju vara. Och då kan det leda fram till att hur får man något förändrat på sitt bostadsområde? Ja, det kan vara att det finns ett boinflytande, ett avtal som gör att vi kan alltså förändra boendet. Men det handlar ju också om att hur det byggs och hur det ser ut på våra områden. Att vi har rimliga hyror, att människor kan klara sig på sin lön. Det är jätteviktiga saker och det är vi som för fram dem inom Hyresgästföreningen. Om just du skulle vilja engagera dig så skulle jag säga till dig och till alla andra som vill engagera er, välkommen! För alltså det är ju jätteroligt när man väl börjar engagera sig. Och det är ju alltifrån att vara ett ombud på sitt område, en som känner till sitt bostadsområde och kan berätta för oss om det. Men det kan också vara att man vill engagera sig kanske i ett evenemang som vi gör och medlemsmöten och så. Det finns många sätt att engagera sig, allt till att man kanske sitter i styrelsen och gör så mera uppgifter. Engagemanget kan se olika ut. Det viktiga är att det finns.